tutar på dem. Jag tutade sönder tutar. Gud. 7 minuter tog det. Jag ryckte lite hårt i sladden. Jaha. Ja. Varför då, älskling? För jag blir lite arg. Du är som är så timid. Ja, visst. Nej, så att det hela det stycket det flyttade sig. Så hela den vipparmen den fastnade in under högtalaren. Herregud, älskling. Men nu har jag böjt tillbaka alltihop, alltid frid och fröjd och jag är glad. Ja. Så, hej och hå, nu kör vi över vågen. Nu kör vi till nästa mottrafikant. Hej svejs. Hej då.